Då är det dags att fortsätta med takluckan. Det är en massa skruvar som sitter mellan balkan och taket som måste skruva bort. Så det ska jag göra nu. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. Nu ska jag fixa till det här bak för att Hugo ska komma imorgon och svetsa. Så jag ska såga lite runt och sen slipa. Plåten är färdig och ska svetsa till imorgon. Så det ska jag göra nu. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately, the other ring on my wrist is gone. Så, nu är jag färdig. Nu har jag sågat det runt det rostiga mest. Slipet runt. Så nu kommer den passa. Perfekt, likadant här på andra sidan. Har jag sågat och slipet lite, så kommer svetsaren imorgon och svetsa. Kajsa ringde och hon har lagat lite mat, lite lunch. Så nu ska jag gå upp och äta lite. Vad duktig du är. Oj. Inget fancy. Vad har du lagat då? Det är lite kantareller från skogen. Lite ris och lite ägg. Typ som, vad heter det, ricotta förutom ost? Ja, risotto menar du? Risotto. Exakt, fast lite nyttigare version. Vad gott. Hoppas du är hungrig. Superhungrig. Ja. Dags för att äta. Är du ute? Ja. Alltså what? Sjukt! Oh my god, vad sjukt! Shit. Alltså what? Vad duktig du är. Du är en jävla krigare, du gör alltid jävla skitjobb. Du är så jävla grym. Men det var skönt, det gick bra faktiskt. Ja, det, alltså säger jag, men det kändes som att det är ganska enkelt. Idag jag gick enklare än igår. Ja, 90. Ja, men här behöver vi såga mer. För det där var 65. Här är 55. Det ska vara 65 på bredden. 54,5. Så vi behöver såga 65. så det blir 65. Så 5 centimeter där och 5 centimeter där behöver jag såga. Ja, precis. Jag har precis kommit från jobbet och gissa vem som är här. Min bror är här. Oj, de håller på att jobba för fullt här. Jag vet inte om ni hör mig. Men han ska svetsa vårt andra julhus.
Så idag i slutet på kvällen så kommer vi ha 2 julhus. De kommer inte vara helt färdiga, men det är i alla fall någonting. Så vi ska se hur långt han har kommit nu. Så kul! Så himla härligt väder idag. Nu är det väldigt skönt, men det ska bli 30 grader idag. Men jag klagar inte, jag älskar sånt. Man får nog vänja sig lite. Om några dagar åker jag till Sicilien och där är det ju typ 33, 36 tror jag det var skulle bli någon dag. Så det är bara att vänja sig. Det blev lite strul igår med svetsningen. Det var någonting med svetsmaskinen som krabbade. Såklart att det krabbar, för att det känns som att någonting är emot oss och inte vill att vi ska bli färdiga med julhusen. Men jag får bara försöka ha tålamod. Visa julhusen hur det blev igår. Så är det färdigt i alla fall. Så det betyder att vi har 2 sådana här julhus nu. Det som vi inte kunde göra färdigt igår, det var ju den här plåten som ska sitta på utsidan. Men förhoppningsvis kan vi kanske fixa det nästa vecka. Det blir så mycket motljus. Det är verkligen. Jag kan ju inte kameror och sånt här, så att jag behöver ju typ läsa på om ISO och aperture och sådana grejer. Det känns lite... Jag vill ju bara så här, trycka auto och så ska allting bli perfekt. Men ska man vara en riktig videographer så tror jag kanske att man behöver typ läsa på lite om hur kameran och sådär fungerar. Men i alla fall, förhoppningsvis kanske vi kan svetsa det nästa vecka. Min bror kanske kunde klämma in lite tid. Då är inte jag här och då får Ali komma hit och assistera. Så det hade varit fett att komma hem till 2 färdiga julhus. Det hade varit på min wishlist just nu, så det hade varit nice. Jag ska i alla fall måla. Rostskydda det vi svetsade igår så att inte det liksom blir så att inte det rostar mer och sådär. Och sen så kan jag ska mäta golvet också så att vi kan köpa en plywoodskiva och sätta fast golvet igen. Så det är planen just nu. Jag älskar att måla, det är så roligt. För det blir så fint, det blir så fräscht. Och det känns som att man kommer någonstans.
vet inte riktigt om vi uppdaterade er om takluckan igår. Eller förrgår. Det är 3:e dagen vi filmar. Det blev lite stressigt. Typ. Jag hade en tid in i stan att passa. Så att vi kunde inte... Planen var att vi skulle göra hålet lite större. Och sen ska vi svetsa dit en ny ram. Oj, det där. Helt stenhård. Vi hoppar den och så tar vi en ny pensel. Nej, men det är liksom ett tvåmannajobb och så måste det sitta sån här massa, sån här svart gegga runt från den gamla takluckan. Så det måste vi också ta bort, för annars kan man ju inte sätta ny sån Sika, vad det nu heter. Sika Flex eller vad det heter på den nya. Så det måste ju viktigt att man får bort det, annars så går det inte att sätta dit den nya liksom. Nej, så jag ska försöka också se om jag kan hinna. Jag ska jobba ikväll. Jag ska se om jag hinner ta bort det svarta också. Jag vet inte riktigt om jag har berättat liksom, varför liksom, vi har tagit bort så mycket på julhusen. Men det har ju varit att vi har tagit bort ytterplåten för den var väldigt dålig. Och sen så då har vi bytt ut de här gummilisterna. Och vi har svetsat helt nya plåtar inne. Så vi måste liksom också sätta fast en plåt på insidan. Det som är kvar på julhusen, det är ju att, ja, det som jag visade är då att det ska svetsas ytterplåten. Och sen ska det också dit en plåt på insidan. Och sen ska det sättas fast den här listen som vi har tagit bort, som jag visade, som jag har köpt nya. Sen ska det slipa bort den här svetsen. Det var spacklas med metallspackel. Sen ska det slipas igen. Och sen ska det metallspacklas igen. Och sen ska det säkert slipas igen. Och sen ska det, det ska slipas igen. Sen kan vi måla. Eller vi ska väl rostskydda först då, för att vi kommer nog dröja lite med att måla. Vi hade velat måla om hela bussen vinröd. Vi har kanske hittat en målare som vill göra det. Det hade varit så nice, bara så här riktigt nice, fin vinröd till burgundy. Så fett. Men vi får se, det är liksom inte en prio-grej, utan det beror lite på vad det kostar och sådär. Vi är lite begränsade med budgeten och så. Det är att insidan blir färdig, att vi har en snygg färg liksom. Men vi får se, det hade varit så nice. Men som sagt, det är inte prio. Så det är det som är kvar på julhusen. Så det är inte jättemycket kvar, men det blir ju ändå så här att jag är lite trött på de här julhusen nu. Det har ändå varit någonting som vi har jobbat med sedan dag 1. Och vad är vi nu? Det är ju 4:e månaden vi renoverar. Så att man börjar ju bli lite trött på de här julhusen nu. Det känns också som att det är det vi pratar om i varenda video. Och det hade varit så fett att bara färdigt, check. Men det kommer, den dagen kommer. Man får bara vara positiv. Ha tålamod. Camping for you, där vi har beställt vår taklucka och vår monteringssats. Först så sa de att monteringssatsen skulle komma i början på september. Jag fick precis ett mejl om att den kommer komma i mitten eller slutet på oktober. Så vi kommer inte kunna göra vår taklucka. Vi kommer inte kunna montera vår taklucka. Så det suger. Men vi behöver ju inte installera takluckan för att kunna liksom isolera. Ja, det är helt okej. Det känns bara lite som en sån här vecka när saker liksom inte går som man har tänkt. Men så är det liksom att renovera och bygga saker. Det är liksom, man kommer stöta på problem. Och jag tror bara man får så här, försöka borsta av sig det och köra vidare. Hitta ny energi, hitta andra saker man kan liksom fokusera på istället. Det är ju inte så att vi står utan jobb liksom. Eller det har vi faktiskt gjort. Men man får bara vara lite kreativ. Det finns ju mycket saker som ska göras. Det har jag faktiskt inte berättat varför liksom hela den här köksgrejen stannade av. Vi väntar faktiskt på den här nya plywoodskivan som skulle komma. Jag vet inte om den kanske kommer i veckan, men den lär definitivt komma nästa vecka. Så att, det blev ett reklamationsärende. Och då blev väl det en liten process kan jag tänka mig. Ja, men vi väntar på det i alla fall.
Sen, ja, vi har ju ett hål i taket. Vi har i alla fall någonstans att ställa bussen där det kommer vara tak. Så det gör ju inte jättemycket att vi har ett hål i taket liksom. Men så är det, man får bara försöka vara positiv och kämpa på. Men vår julhus blir fina i alla fall. But I'm here, I'm here. Okej, jag har målat första lagret på golvet och på julhusen och på sista trappsteget som jag inte gjorde förra veckan. Klockan är 10 nu och det börjar bli riktigt varmt ute. Jag ska käka lite mellanmål nu, sen ska jag ut och springa innan det blir den här stekiga hettan. Och under tiden så ska det torka. Jag vill gärna träna idag. Så jag tror att det är bäst att göra det nu innan det blir alldeles för varmt. Okej, jag måste verkligen tipsa om en grej. Ägg, alltså kokt ägg och senap. Alltså det är så gott. Har ni missat på den här? När jag hörde det första gången, jag bara shit, det låter inte alls gott. Men jag kan tipsa om det här. Det är också väldigt nyttigt med ägg. Ali är ju expert på såna här konstiga kombinationer. Så ja, glöm inte att det ska vara mycket senap. Eller det godaste är att ha danskt rågbröd, Philadelphiaost, kokt ägg och sen senap på det. Det är så gott. Alltså, lifehack. Det var fan tungt. Det var Gud, jag är helt slut. Men jag är glad att jag gjorde det. Jag har faktiskt börjat springa utan musik eller typ hörlurar. Det är så nice för då, jag tror att forskning har ju visat att vara ute i naturen är jättenyttigt, det är jättebra och att man liksom typ så här ska skogsbada, det är en grej att man går ut och sätter sig i skogen och bara är. Och så att jag tror typ så här att det är viktigt för kroppen att inte typ om du går ut och springer att du inte har hörlurar och lyssnar på massa saker utan att man för att vi är konstant uppkopplade, det är konstant intryck och allt det här. Och jag tror ibland att det är viktigt att bara pausa det. Så att inte springa med musik utan bara lyssna på fåglar, man lyssnar på liksom stegen mot gruset. Man lyssnar på sitt flås, man hör hur det liksom prasslar i träden. Och det här, jag tror att det är så viktigt. Och jag märker verkligen att det är lite som typ träning och meditation i ett. Att man så här är närvarande och att man inte liksom lyssna på superhög musik eller på någon podd. Nej, men att man bara njuter av det som är. Jag tror att det är jätteviktigt. Jag tänkte på en grej nu faktiskt när jag var ute och sprang. Att ni är ändå rätt många människor som tittar på det här. Ni är i alla fall 600 personer som prenumererar. Och ni vet ju vilka vi är. Vi pysslar med och vår erfarenhet av att renovera och sådär. Men jag skulle vilja veta vilka ni är. Har ni byggt en buss någon gång eller en van? Är ni sugna på att göra det? Eller för att ni vill bli inspirerade? Eller vilka är ni som tittar? Kan inte ni skriva liksom en kort liten presentation eller något? Jag skulle gärna vilja veta vilka ni är. Jag är intresserad av att lära känna er. Ni är ju ändå här varje vecka. Och har varit här nu i 4 månader. Det är också roligt för mig och Ali att lära känna er, precis som ni lär känna oss. Men jag vill ju lära känna er också. Det hade varit jättemysigt. Så skriv en liten kommentar. Om ni vill, det är frivilligt. Men jag hade tyckt det var jättemysigt. Nu så ska jag fortsätta med takluckan. Jag ska försöka ta bort det här kletiga som är runt. Jag kommer absolut inte klättra upp på taket för att jag är jättehöjdrädd. Så det där är Alice grej. Så att det ska jag fortsätta med. Jag vet inte riktigt vad det här är för något. Det känns som typ superstark häftmusik. Alltså de här vattnet, de enda som funkar, det heter någon sån här Big Wipes Heavy Duty, en grej som tar bort grejer. Det har varit superbra. För det har inte funkat med aceton och det har inte funkat med lackvatten. Alltså det tar ju lite tid men... Searching for solutions in the silence, but I'm here, I'm here.
Jag tänker att det sista jag gör den här veckan det är att städa i ordning här så att det är fint när Ali kommer nästa vecka och ska jobba. Så det ska vi göra. I want her to notice what I don't notice. Space between us now, it's just like miles. And I've only ever fit inside the shadows. But I'm here. Så fint! Jag målade ju bara allting en gång, men det är bättre än inget så att inte det börjar rosta. Jag tänker att Ali kommer bara fokusera på liksom att göra så mycket som möjligt så att min bror kan komma tillbaka och svetsa igen nästa vecka. Så att vi får se om han filmar någonting. Det blir så fint när man städat här inne nu. Vi borde göra det oftare. Det är mycket roligare också att jobba när det är städat och sådär. Så sjukt, det var liksom länge sedan jag bara satt här inne och tog in hur långt vi faktiskt har kommit. Vi har liksom takfläkt, vi har målat hela insidan, vi har börjat sätta ribbor i taket, vi har hål i taket och vi har snart 2 färdiga julhus. Vad sjukt. Det är så lätt att man liksom bara köttar på och inte stannar upp och liksom bara wow. Jag blir lite tårögd när jag sitter här inne. Så det börjar bli så fint nu. Så här vitt och fräscht. Och jag upplever att det är ganska lätt att man liksom bara köttar på och aldrig stannar upp. Och typ, för att anledningen till att vi gör det här är ju faktiskt för att vi vill lämna ekorrhjulet. Vi vill liksom inte jobba måndag till fredag 7 till 4 och bara vara ledig 2 dagar i veckan. Och vi vill se hela världen. Det är liksom därför vi gör det här. För att vi känner att det finns så mycket mer i livet än bara jobb och typ det samhället som är i Sverige som är så himla jobbinriktat och konsumtionsinriktat. Ska jobba liksom hela tiden för att man ska köpa en bil, man ska ha den senaste telefonen, man ska ha den senaste datorn, man ska följa modet, man ska se ut på ett visst sätt, man ska... Jag vet inte, och jag känner att både jag och Ali har hela tiden gått mot så här, att ha mindre saker och att vi vill... Det senaste året har liksom jag i princip lagt alla mina pengar på resor. Det är det jag vill göra med mitt liv. Jag vill liksom se världen, se andra kulturer och möta andra människor och få nya upplevelser. Det är därför vi gör hela den här grejen. Det handlar inte för oss om att bygga en buss, utan det är klart att det är kul också att få sitt hem att växa fram. Men anledningen till att vi gör det här är ju liksom friheten som väntar på andra sidan och möjligheten också att ut och resa. Men jag tror att det är så lätt att glömma bort att det är det som är liksom syftet med det här. Man går bara så himla rätt in i projektet och så glömmer man liksom njuta av så här att vi lever i vår dröm nu. Vi är i vår dröm. Jag har liksom drömt om det här i typ 4 år. Och nu sitter jag här med en buss och håller på att renovera den och göra den till mitt och Alice hem. Så det är så lätt att man liksom går upp i projektet så mycket att man glömmer liksom stanna upp och vara tacksam och glad och njuta av det. Vi ska liksom sova här och vi ska laga mat här och köra den här bussen över hela världen. Helt galet. Shit vad sjukt. Nästa vecka då är jag på Sicilien. Så vi ses där. Så spännande. Tack så jättemycket för att ni har tittat den här veckan. Glöm inte att prenumerera och klicka i den här lilla ringklockan så ni får notiser om när Sicilien-vloggen kommer ut. Jag vet inte exakt när den kommer ut. Den kommer nog inte komma ut på söndag som den brukar, utan klicka i den där lilla ringklockan så kommer ni få en notis när den är ute.
Glöm inte också att lämna en liten presentation eller berätta lite om er själva nere i kommentarsfältet, för jag vill jättegärna lära känna er. Det har varit så kul att lära känna er också på andra sidan kameran. Ja, så får vi se vad vi hittar på i bygget veckan efter i Sicilien. Tänk vad kul det hade varit om jag kommer hem och vi har en taklucka. Eller 2 helt nya julhus. Alltså det hade varit så sjukt. Jag hade blivit så glad. För då kan vi börja isolera. Med andra ord, vi ses på Sicilien. Hejdå!